Hallå. Jag tänkte presentera jukeboxen från boken Adventures in Raspberry Pi. Den är här på bordet. Först ska jag byta om här. Jag har en Raspberry Pi modell A. Lite äldre version. De här konstiga ljuden, det beror på att jag har kopplat in ljudet till en HDMI till VGA-omvandlare. Och den gör de här små ljuden då när man startar. Men annars fungerar den bra. Förutom att när man startar första gången utan ström så måste man ha VGA-kontakten uttagen, annars så går det inte att starta skärmen. Nu hörde ni att IP-numret lästes upp, för jag har en sån talsyntes för det också. Och nu kör det här programmet som styr jukeboxen då. Och då kan man läsa vad det står på skärmen. Hit play. Vad ska vi göra det? Det är den här gula knappen till vänster som är play, som den röda är stopp och den vita är tillbaka och den blåa är framåt. Sen visas det då här på skärmen vad det är för låt och artist och album. Sen kan man då hoppa framåt där till nästa låt. Hoppa framåt en gång till. En gång till. Och en backa här. Så ska vi se hur det går att köra fram och tillbaka då. Och sen den här boken då. Den köpte jag från Raspberry Pi Foundation för 6 pund. Och det här kitet där med komponenterna för att bygga den här jukeboxen med flera apparater som man kan bygga i boken. Det kostade 14 pund. Då kommer den här fina påsen. Och den följde med den här plåtboken med komponenterna låg också. Så, nu ska vi försöka stoppa det här då. Nu ser jag om jag skriver topp. Nu kan jag också se det här. Ja, nu ser vi där uppe. Jukebox 3.10. Nu ska vi se här. Vad är det för process-ID? 2411. Nu kör vi en rot. Vi avslutar det där. Och sen ska vi in här. Kill. Kill. 24. 11. Men jag glömde att skriva sudo för här. Det var kört sudo.
Jag glömde att jag kan visa att det finns stopp också här. Och sen kan man då starta om här. Och då slumpar på min annan ordning. Nu ska vi se om jag kan döda den här processen. Då gick det. Ja. Det är en dålig skärpa om jag bara visar i princip här. Jag har en trådlös mus här och trådlös tangentbord. Och då bara tänkte jag visa här att man kan kopiera här saker. Till exempel om jag vill kopiera det här. Då drar jag så över. Och sen så klickar jag med mittknappen här nere. Då skrivs det. Då, 11 RAM machine. Ja, det var väl det jag ville visa här.